Så kommer då Daniel Blom för då Torbjörn Vandenberg. Sen har vi då nummer 18 som är Patrik Lövendal på en tredje plats. Så ser vi då Torbjörn Vandenberg hittar en lucka på Daniel Blom. Vandenberg är före Daniel Blom. Så går Håkan hålla undan där för Patrik Lövendal som har varit inne i alta tidsspår. Ligger på tredje platsen. Fyra har vi då Mattias Johansson från Dals. Torbjörn Vandenberg. Rakt ner i sin led släkt med Van Helsing, vampyrjägaren. Han har ju nu dragit ifrån rejält och tätt och för Daniel Blom som ligger på andra plats. Och så är det då Mattias Johansson. Så har vi då sin Ford uppe på en femte plats. Precis, det var ju inte ens att få vara på Torbjörn Vandenberg är en av de här jätteduktiga killarna som håller igång den gamla Saabparken. Underbar riktning och underbar fina puts på alla grejer har att åka med. Daniel Blom på en annan plats. Trea Patrik Lövendal. Fyra Mattias Johansson. Femma är då Tommy Håkansson. Vi går ut på sista varvet. Och det är Torbjörn Vandenberg från KNT. Alltså på golvet. Han är en Johansson på en andra plats. Och vi har gul flagg borta i velodromen. Och vinnare Torbjörn Vandenberg från dessa kontrollhättar och KRT. På en annan plats Daniel Blom från Hellebadsholms motorklubb. Vem blir då trea? Det är Patrik Lövendal som kommer att bli trea. För då Tommy Håkansson i Ford Focus kommer på fjärde plats. Femte platsen Kasper Lundström från Vara Motorklubb och